hejsan och välkomna till den här sessionen som ska vara en genomgång och av ett inventeringsarbete inför transportupphandling med samordnad varudistribution. Jag som pratar, jag heter Tina Persson och jag har erfarenhet av samdistribution sedan 2012 nere i Skåne i tre mindre kommuner. Jag har jobbat dels som projektledare men också som driftsansvarig i verksamhet. Och sedan 2018 så jobbar jag i Nationellt centrum för Kosava, kommunal samordnad varudistribution. Jag skulle vilja inleda den här sessionen lite generellt med att säga att inför alla upphandlingar, inte bara transportupphandlingar och större inköp som görs i offentliga verksamheter, så är det av stor vikt att man gör någon form av genomlysning eller behovsanalys av verksamheterna för att man på bästa sätt ska kunna återspegla de verkliga behoven i förfrågningsunderlagen. Kan vi vara noggranna redan i början i inköpsprocessen så ger vi våra motparter ute på marknaden, det vill säga våra leverantörer, i det här fallet distributörer, större möjligheter att kunna möta våra behov, både vad det gäller funktionen men också mängden av produkter och slutändan också kunna ge oss en rättvis prisbild. I sammanhanget så brukar man prata om beställarkompetens. Kan kommuner hålla en hög beställarkompetens så kan man i större utsträckning också förvänta sig att man får tillfredsställande avtal där både leverantörerna vet vad som förväntas av dem och kommunerna i slutändan vilka kostnader de kan förväntas bära. Om man lyckas med detta och når hela vägen så blir det vad vi brukar kalla för en win-win-situation där båda parter blir nöjda och där kommunerna med gott samvete kan vila i att man har använt sina skattemedel på ett resurseffektivt sätt. Den här genomgången den ska beskrivas i olika steg och det ska till slutligen ta oss fram till samdistributionens upphandling. Kommunerna är tänkta att i den här modellen ta hand om logistiken men också transportplaneringen i sin egen organisation. Och det här kallar vi för best practice eller samordnad varudistribution 2.0. Arbetssättet är tänkt att vi ska kunna bygga en robust affärsmodell. Den ska vara mätbar i alla led och digitaliserad både vad det gäller logistiken men också inköpsprocessen. Och det här det är viktigt för att vi ska kunna fortsätta att både mäta och utveckla modellen och framförallt inte tappa effektivitet när personal byts ut. Det är ju faktiskt så att många gånger har vi eldsjälar som ingår i implementeringar men när de slutar och byter jobb så är det stor risk att projekten tappar både effektivitet och luften går ur. Förfarandet som vi ska försöka återspegla här det innebär att vi ska ha full transparens mellan alla avtalsparter genom hela varuflödet. Möjligheten för kommunen ska finnas att kunna styra sina egna leveranser och man ska se till att hålla mängden leveranser så lågt som möjligt. Fordonen ska optimeras med hjälp av ruttoptimeringsprogramvara och vi ska också se till att vi ökar och får en hög leveransprecision ut till verksamheterna. Det vi ska titta på här nu det är själva behovsanalysen. Och den gör vi i form av ett enkätutskick till våra verksamheter som vi sedan sammanställer tillsammans med en del schabloner. I de parametrar som blir viktigt att fånga in det är tider och volymer. Och volymerna ska tala om för oss hur mycket fordonsresurser som den här upphandlingen avser. Och tiden ja, den ska tala om hur många dagar eller hur lång tid varje dag som fordonen ska framföras. Det vi gör är att vi ställer önskemål i verksamheterna att de ska göra en inventering under 2 veckors tid där de ska titta på stopptider bland annat. I detta fallet så hade kommunerna fyra stycken leverantörer och deras uppgift var att ta stopptiden på varje leverans under den här 2-veckorsperioden. Man skulle helt enkelt klocka från det att leveransen kom och lastades av till att chauffören körde därifrån. Det blir en specifik leveranstid av detta. Vi ville också att man skulle titta på tidsfönstret. Var det så att de här leveranserna kom ad hoc, det vill säga utspritt över hela arbetspasset, eller kom de specifika tider? Allt det här skulle noteras. Vi ville för att kunna dimensionera våra fordon, storlek och yta,
ta reda på hur många lastbärare varje leverans medförde under en vecka. Och de lastbärartyperna som vi ville att man skulle referera till, det var det som vi ser här på bilden. Lastbärartyp kallas för rullcontainer, så det är den som är den vanligaste som leveranserna sker med livsmedelsleverantörerna idag. Därefter ville vi ta reda på hur många leveranser har vi varje vecka. Då fick man helt enkelt räkna hur många leverantörer kom dit och levererade. Den här självaste enkäten hade som syfte att inte bara samla in data för att kunna införa samdistributionen, utan vi ville ju också ha data från nuläget. Därför att inför man en helt ny affärsmodell så kommer man i slutändan att få frågan hur gick det? Och då måste man ha utgångsläge, referensvärde som speglar ett nuläge som man kan jämföra med. Den här behovsanalysen ska göras innan vi gör den här förfrågningsunderlaget eller upphandlingen. Vilket innebär att man måste jobba efter någon form av projektplan. Och vi uppskattar att den här inventeringen och behovsanalysen i runda slängar tog cirka 3 månader att göra. Själva enkätutskicket, där valde vi också att efter att vi hade skickat ut det, gå ut och erbjuda verksamheterna ett informationsmöte. Av den enkla anledningen att den här typen av frågeställningar är inte något som är vanligt i verksamheterna. Och därför så var det viktigt att se till att säkra upp att alla hade förstått vilka frågeställningar och vilka svar vi ville ha in. För att säkra upp att vi fick ett bra datamaterial. Då ska vi titta på hur en enkät kan se ut som vi fick in från verksamheterna. Här har vi ett exempel från en skola där man har svarat att deras leveranser under de här 2 veckorna tog mellan 4 och 11 minuter. Man sa att man fick 8 stycken leveranser på den här veckan och under veckans gång så fick man 10 stycken rullcontainer till sig. Man sa också att man hade leveranser lite utspritt över sitt arbetspass under nuläget. Men att om man fick lov att önska så skulle man ha leveranser mellan 7 och 9.30. Och sen sa man att vi behöver inte mer än 2 leveranser om ni ska samdistribuera detta. Och det man gjorde då det var att man tittade på sina förrådsutrymme, kylar och frysar och torrutrymme. Och sa att vi kan få samma godsmängder bara genom att få 2 stycken leveranser. När vi hade samlat in allt data ifrån alla verksamheter, det handlade om 100-120 stycken enheter som skulle svara på detta, så gjorde vi en sammanställning. Det blev i detta fallet för den här skolan, Ängaskolan, en stopptid, genomsnitt på 10 minuter. Man sa att man istället för 8 leveransdagar klarade sig med 2 per vecka. 2 stycken leveranser per vecka och 10 rullcontainers innebar att vi tilldelade varje leveranstillfälle 5 rullcontainers. Och dessutom så sa man att man ville ha sin leveranstid mellan 7 och 9.30 och det kan vi då godkänna. Detta gjordes för alla. När det var klart så skulle materialet samlas in och importeras i den här ruttoptimeringsprogramvaran för att simulera fram körrutter. Den här programvaran är uppdelad i 2 delar. Den vänstra sidan ni ser på den här sliden innebär att vi importerade alla verksamheternas adresser. Vi var tvungna att se var någonstans de fanns geografiskt i kartan för att sen kunna köra och distribuera till dem. De här geografiska punkterna, x- och y-koordinaterna, de fungerade som leveranspunkter men också informationsbärare. All den informationen som vi fick när vi gjorde behovsanalysen, den knöts till varje enhet. Och exemplet här visar då på just Ängaskolan, mellan de 2 svarta raderna. Där ser vi att vi ska leverera 2 dagar i veckan, tisdag och torsdagar. Och deras önskemål om att få leveranser mellan 7 och 9.30 inlagt. Och sen har vi stopptiden för varje leverans. När vi kom så här långt och alla verksamheterna fanns i kartan som punkter kopplat till information och önskemål så var det nästan dags att börja simulera. Vi hade möjligheten i det här simuleringsverktyget att göra andra inställningar och eftersom kommunerna hade en drivkraft om att man skulle minska miljöbelastningen när man gick in i samdistributionen
så valde vi att välja inställningen kortaste avstånd. Det innebar att simuleringsverktyget fick helt enkelt i uppgift att varje gång den hade ett vägval att göra så skulle den välja den kortaste vägen. För att då landa i att vi hade så kort körsträcka totalt sett som möjligt. Den sista programmeringen som görs i systemet är att man talar om för det att vi måste ha en depå, det vill säga en distributionscentral att utgå ifrån. Då lägger man in en terminaladress som då fungerar som slut- och startdestination för leveranserna. Vi måste också ha fordon i systemet som kan distribuera godset. Då lägger vi in x antal fordon. Vi vet ju från början inte hur många utan vi lägger in ett par stycken. Vi behöver också ha chaufförer som kör de här fordonen och chaufförerna har ju då stipulerade raster eller arbetsrestriktioner, det vill säga de får inte köra mer än 4,5 timme sen måste de ha rast. Och det här kan man då också mata systemet med så att det tas hänsyn till det i körrutorna. Fordonen, de ska ha en viss lastkapacitet. Vi kan i bilden här se till höger att vi har en mass vehicle capacity. Och det är lastkapaciteten på de här fordonen som ska köra. 30 stycken rullcontainers som vi visade tidigare kan lastas i en sån här lastbil. Det här exemplet är en simulering som är gjord i Söderhamn. Och här har vi 19 stycken körrutter som är simulerade. Och det ni ser i kolumnen som heter Max Cap, där har vi en fyllnadsgrad på de här simuleringarna som ligger alltid mellan 90% upp till 100%. Och simuleringarna kan man säga var färdiga när vi har nått en hög fyllnadsgrad i fordonen. När vi kör med 30 rullcontainers i alla bilarna. Och där vi också kan se i systemet att vi kör inom de här utsatta tidsfönsterna. Summa summarum, när vi har simulerat och vi känner oss nöjda så får vi en rad i systemet som vi väljer ut som den bästa simuleringen. I det här fallet så har man gjort en simulering som blir egentligen rakt upp och ner det som är det verkliga behovet ute i verksamheterna och också det som blir underlaget för förfrågningsunderlaget att upphandla. Just i detta fallet som exemplifieras här så har vi ett behov av 2 stycken fordon med den här lastkapaciteten 30 rullcontainers. Man ska köra 7 rutter per vecka. Man kommer att leverera till 138 leveransstopp eller olika ställen. Och man kommer också att köra 856 kilometer och detta kommer att ta 46 timmar att utföra. Det här specifika verksamhetsbehovet ska då in i förfrågningsunderlaget och till den här samdistributionsmodellen så gjorde vi en specifik prismodul. I det här fallet så hade vi ju 3 stycken kommuner som skulle vara med i upphandlingen, Tomelilla, Ystad och Simrishamn. Och för rättvisans skull så alla vill ju ha det här distributionsuppdraget i sin kommun. Givetvis av den anledningen att det här är ju ett arbetstillfälle. För att göra det extra rättvist så valde vi att göra simuleringar från alla kommuner. Vi la alltså in en terminaladress i varje kommun. Och det blev då ett utfall där vi fick olika trafikarbeten utförda beroende på var någonstans terminalen utgick ifrån. Den terminalplaceringen som blev bäst utifrån lägst miljöbelastning blev i Ystad. Och förklaringen till det är ju att vi har en demografisk tyngdpunkt i Ystad där 50% av verksamheterna befinner sig. Ju fler verksamheter som ligger i närheten av distributionscentralen desto mindre körsträcka blir det totalt. Och 50% låg i Ystad och övriga 50% var det utspridd på de andra 2 kommunerna. Vilket förklarar att minst miljöbelastning kommer från Ystad. I den här prismodulen så hade man som anbudsläggare möjlighet att lägga anbud från alla kommuner beroende på var man kunde tänkas ha sin terminal. Man fick också uppgiften att man skulle lägga ett kilometerpris. Den andra uppgiften var att man skulle lägga ett timpris utifrån de antal timmar som de olika terminalerna angav. Ett tredje pris man skulle lägga in här, det var ju att vi upphandlade inte bara själva transporttjänsten och chaufförerna utan vi upphandlade också en distributionscentral. Och allt det arbetet som skulle utföras där, det skulle också betalas för. Den informationen man fick här, det var antalet kilo gods som skulle hanteras varje vecka och i detta fallet 37 ton gods.
Och för detta skulle man då lägga en kostnad i form av kilopris. Summa summarum så fick vi ett upphandlingsutfall och vi fick in 4 stycken anbud här nere. Vi hade väldigt spännande olika ingående värden. Vi hade bland annat en storleksordning på kilometerpriset alltifrån 5,7 kronor per kilometer upp till 38 kronor per kilometer. Timpriset landade på allt mellan 330 kronor som lägst och 536 kronor som högst. Och variationen på den tredje parametern, kilopriset, låg på allt mellan 0,44 upp till 0,68. Men, hör och häpnad, oavsett om vi hade en variation inom de här parametrarna så slutraden blev ganska lika. 3 utav de här 4 anbuden landade på 3,2 miljoner. Och det fjärde anbudet landade på 2,6. Och det var det som vann eftersom det hade det lägsta priset. Vad säger då de här anbuden och vårt arbetssätt för någonting? Ja, vi har en skillnad på ungefär 23% mellan högsta och lägsta budet. Vi har gjort andra upphandlingar av samdistribution, men med den skillnaden att i andra upphandlingar så är det inte alltid att man gör den här transportplaneringen själv, utan man väljer att traditionellt sett lägga över den på transportören. Det vi ser i det här exemplet, som är ett av många, det är att vi också har fått in 4 stycken anbud i den upphandlingen. Där vi har ett spann på lägsta anbud på 3,8 miljoner upp till 9,2 miljoner. Och den frågan man kan ställa sig här i koppling till beställarkompetens. Är det så att kommunerna har varit de som inte har haft en beställarkompetens att kunna tala om för anbudsgivarna vad det är för någonting man vill ha utfört i det här uppdraget? Eller är det så att distributören faktiskt inte har en aning om vad det här är värt ute på marknaden, det här uppdraget? Det vi drar som slutsats här, det är att kan vi ha en hög beställarkompetens och se till att vara tydliga i förfrågningsunderlagen, så är det större chans att vi får ett rättvist marknadsmässigt pris. Vi var inne på tidigare att kommunerna ville upphandla med lägsta miljöbelastning. Och det lyckades vi med därför att vi fick anbudet ifrån den terminal som hade kortast körsträcka. Men innan vi gjorde upphandlingen så var vi lite oroliga för att de här 3 orterna, som inte är några stora orter, att det inte skulle vara möjligt att lägga anbud därifrån. Däremot så såg vi möjligheten att det skulle komma anbud från andra terminalplaceringar utanför klustret. Till exempel i Malmö och i Kristianstad. Vi ville då säkra upp eller bara testa och se hur stor skillnad blir det på antalet körda kilometer om terminalen hamnar utanför klustret. Och det gjorde vi. Vi testade att lägga en terminal i Malmö. Och det resultatet vi fick här, det var ganska tydligt. Om vi tittar i den här tabellen så har vi 78 mil som körs om vi lägger den i Ystad. Valde vi att lägga den som längst ner i tabellen visar, så var vi uppe i 179 mil varje vecka. Alltså 130% mer körsträcka bara för att terminalen ligger så långt bort. Vi var givetvis rädda att vi skulle få den här terminalplaceringen, men det fick vi inte. Det vi sa i upphandlingen för att lite säkra upp det var att man får gärna lägga sitt anbud varifrån man vill, men vi kommer att betala för de antalet körda kilometerna som befinner sig inom själva klustret. Det innebar ju att vi enligt LOU höll oss inom de här rättsliga principerna, men vi uteslöt ingen distributör att vara med i upphandlingen. Däremot så var det ju så att ville man lägga, men långt ifrån, så innebar det att man fick lägga ett betydligt lägre pris för att kunna konkurrera med de som la ett anbud innanför klustergränserna. Har man nu gjort en så här noggrann förberedelse, inventering, behovsanalys och en upphandling, så är det ju intressant och spännande och viktigt också att man ser till att följa upp detta i slutändan. Den här metodens uppsäkring, det är att man gör allting mätbart
Och det innebar att vi upphandlade också att varje fordon som skulle rulla skulle ha en fordonsdator inkopplad till sig. Den här fordonsdatorn, den samlade information. Varje gång bilen rullade ut så loggades antal körda kilometer och tiden som bilarna rullade. Detta ledde till att vi varje månad hade möjlighet att samla in allt data från hur mycket arbete som den här distributören hade utfört. Den informationen den stämdes sedan av med det som vi hade upphandlat. Vi hade tilldelat våra distributörer en massa körrutor som de skulle köra efter. Och om de här körrutorna som var tilldelade överensstämde med de körningarna som skedde varje månad så hade vi kontrollerat att det som var upphandlat var också det som var utfört. Det här blev alltså en uppföljning löpande i avtalet men som också blev det fakturagrundande underlaget för distributören att fakturera de här tre kunderna månadsvis. Vi kallar detta för omvänd fakturering. Slutligen så skulle jag vilja säga och summera hur det här resulterade. Hur väl lyckades vi med den här metoden att jobba. Ja, kommunerna hade ju en målbild och vi landade på ett pris på 2,6 miljoner kronor på årsbasis. Utfallet här första året blev 2,7 miljoner kronor, alltså väldigt, väldigt nära. Vi hade också kunnat räkna ut när vi gjorde vår inventering att vi hade 26 500 leveranser varje år. Men genom att minska antalet avrop ifrån till exempel som på den här Ängaskolan att man gick från 8 leveranser per vecka ner till 2 så sa vi att vi kan komma ner till någonstans mellan 6 500-7 000 transporter. Alltså en 75% minskning. Och i den här raden landade vi. Vi talade också om för distributören som då skulle lägga ett kilopris för hur mycket man skulle betala för varje kilo man hanterade. Vi sa att vi hade 37 ton varje vecka och vi landade på 37,8 ton per år. Vi hade ett mål också tillsammans med miljömålet att vi skulle få in ett x antal mindre leverantörer, lokala leverantörer för att främja vårt eget näringsliv. Vi satte det till 4 och vi landade också på 4. Det som var väldigt positivt det var att vi fick ett väldigt bra samarbete med våra distributörer. Vi ska erkänna och säga att vi var lite oroliga för att de här transportplanerarna som traditionellt gör det här jobbet som vi då i kommunerna tar över. Vi var lite oroliga för att de skulle känna att stoppar vi in fordonsdatorer i bilarna att de skulle känna sig övervakade. Vilket de inte gjorde. Vi hade faktiskt en avtalsansvarig som sa att vi kanske inte tjänar mest pengar på de här avtalen men detta är framtiden. Vi var oroliga för att vi skulle få överprövningar på att vi utmanade LOU genom att styra var någonstans vi ville ha distributionscentralen i syfte att hålla miljöbelastningen nere. Men vi klarade oss utan. Och sen till slut, våra mål var att öka antalet lokala leverantörer samtidigt också hålla miljöbelastningen nere. Och eftersom vi gick ifrån 26 000 leveranser per år till 6-7 000 så fick vi också i bonus en ökad trafiksäkerhet. Dessutom så hade vi fasta körrutor vilket innebar att vi tilldelade specifika dagar, specifika tider och kunde hålla en hög leveransprecision, det vill säga verksamheterna kunde i förväg planera när stoppen skulle ske. Att kunna planera detta och inte få ad hoc-leveranser, det innebär att man får ett slags tidsresurstillskott i verksamheterna som man kan använda till att jobba med mycket mer värdeskapande saker istället för att ta emot en massa leveranser. Till slut så skulle jag vilja summera den här presentationen. Och skicka med en bild, men samtidigt också en tankeställare efter det som nu har presenterats. Det vi ser här det är att vi genom organisatoriska förändringar kan minska antalet transporter med 75% bara genom att vi begränsar beställarnas avropsfrekvenser tillsammans med att vi då samdistribuerar. Det som i praktiken behöver göras det är att vi planerar bättre och beteende förändrar oss.
Tänk att köken kan gå ifrån 8 stycken leveranser per vecka ner till 2 bara genom att tänka till och medvetengöras om att vi har faktiskt plats i våra förråd att ta emot större leveranser men vid färre tillfällen. Det här gäller inte bara livsmedelsleveranserna utan det här gäller också övriga verksamheter. Man brukar generalisera och säga att ungefär 70% av alla kommunens beställare beställer övriga förbrukningsmaterial medan 30% beställer livsmedel. Med andra ord, det finns en stor potential till ytterligare förbättringar i kommuner förutom livsmedelsleveranserna. Det kommunerna ska nyttja här, eller kan nyttja om man vill, det är det faktum att man är en politiskt styrd organisation. Gör man som Nationellt centrum här har gjort under sina projektår behovsanalyser där man kan plocka fram en inneboende förändringspotential så kan faktiskt kommunerna fatta beslut som omfattar hela deras verksamheter att göra ett förändringsarbete till ett obligatorium. Och det här det skiljer sig ganska mycket från näringen där all den här typen av förändring den måste ske på frivillig väg. Och det här blir ju självklart någon form av tröghet som gärna bromsas i jakten på en ekonomisk lönsamhet som behövs i våra företag. Självklart för att de ska kunna överleva på en konkurrensutsatt marknad. Den här bilden ni ser på sliden, den är tänkt att visa hur tänker vi i samhället? Vad är det vi satsar på för någonting för att få ner våra CO2-utsläpp. Är det beteende eller är det tekniken som råder? Ja, den här bilden den visar att ungefär 54% utav minskade CO2-utsläpp de kommer ifrån att vi har satsat på teknikutveckling med renare motorer och lägre bränsleförbrukning. 38% det kommer ifrån en utökad användning av förnybara drivmedel. Och till sist, längst ner till höger, så har vi faktiskt ringa 6% som vi förväntar oss kunna få en minskad miljöbelastning från beteendeförändring. Och de här 6%, de kan tyckas lite. Om vi nu tittar på vad 3 små kommuner kan göra nere i södra Sverige. Vi är 290 kommuner i landet. Det jag vill skicka med här det är att kommunerna kan faktiskt gå i bräschen. De kan visa vägen för hur vi kan jobba med ett hållbart förändringsarbete. Och detta mycket tack vare att man är en politiskt styrd organisation med mandat att styra över alla verksamheter. Det finns dessutom en beprövad modell i bakgrunden som, om den blir rätt genomförd, blir hållbar över tid.